Hej allesammans, mitt namn är Mattias, Martin eller vad fan jag ni heter. Och skärtligt välkomna ska ni äntligen vara tillbaka till Subnautica. Avsnitt som vanligt har vi ingen aning. Nu, kära vänner och sådana som jag inte känner, allihopa, everybody, så är det så att jag har flyttat över allt material, eller det mesta material som vi hade i våran Cyclops. Och alltså vi får ju knappt plats. Okej, vi har inte så mycket titan, men här, koppar, silver. Jag hade koppar här förut, eller nej, det hade jag inte. Vi hade koppar här förut och det får inte plats. Vi har mycket guld och grejer och vi har mycket, ja, av de här grejerna, mycket mycket nickelor. Och innan vi fortsätter med någonting annat så kommer vi att börja med Wall of Fame idag, eftersom att vi är här i basen och vi ska ut på äventyr sen. Så Wall of Fame idag går till ja, jag ska skriva också Sara Ahonen. Jag vet inte riktigt. Sara Ahonen som skriver: jag och mina söner tittar på dina klipp varje dag. Och sen en glad kattemoji med hjärtögon. Kul! Det här är, det, jag blev genuint jätteglad när jag såg den här kommentaren. Det är kul att se att det är föräldrar som kollar med sina barn och barn som kollar med sina föräldrar också. Det är, vi har ett långt spann här nu med åldrar som kollar på kanalen. Kul! Så, därför får Sara Ahonen, eller Ahonen, Ahonen, jag vet inte, du får stå här på Wall of Fame. Och nu, kära vänner och sådana som jag inte känner, har jag förberett här. Vi är här vid Modification Station och vi ska göra Cyclops Depth Module Mark 2. Increases safe diving depth considerably, does not stack. Okej. Så vi har, jag har plockat ut den första Cyclops Depth Module Mark 1 där, som vi uppgraderar med hjälp av plaståltacka och nickelor som vi hittade i förra avsnittet. Så nu ska vi kunna komma ner där bakom där Ghost Leviathan-trädet, ska vi kunna komma ner och gå på ännu djupare vatten. Så det här ska bli intressant. Men nu har ni tur att jag är smart här, så att jag inte är dum. Eller okej, jag är inte jättesmart, men jag försöker att vara inte så dum som jag oftast är. Vi måste också uppgradera såklart. Vart tog saltet väg? Går jag inte med det? Här. Vi måste ju såklart uppgradera våran Gunde också. Uppgraderar vi inte Gunde, då blir det inte så trevligt när vi åker ner på djupa djup, för då kommer den ändå krackelera inne i Cyclopsen. Och vi kan dessutom inte ens gå ut med Gunde då. Så jag har förberett även för en Prawn Soup Depth Module Mark 1. För den har vi inte gjort någon Depth Module till än, så nu gör vi den första. Och sen så är vi redo att dra. Så mycket har jag förberett idag. Kolla här, vi har tre nya beacons som vi kan använda när vi behöver det. Det är en fisk som simmar där inne i min moonpool. Okej. Vi har depth modules, vi har lite vatten, vi har mat i Cyclopsen, så att vi är, och jag har laddat upp. Oh shit, vänta. Jag vet inte om folk undrar varför jag håller på så där och tar bort mina händer och fram och tillbaka. Men det är att jag tar bort det där cyklopet. Det jag brukar glömma det ibland. Jag brukar göra det oftast innan jag startar avsnittet, men nu glömde jag det. Så ni får leva med det. Men jag har faktiskt laddat upp alla energiceller också. Så vi har 100% i Cyclopsen, vilket är jättebra nu när vi ska iväg. Så vi drar vidare. Jag vet inte om ni tycker att det är tråkigt att vi åker till samma ställe hela tiden, men det är dit vi måste för att komma vidare nu. Alltså, jag skulle ju kunna bygga den här raket, vad heter det? Vi ska kolla på den. Raket launcher. Och vi kanske ska sätta i uppgraderingarna först, mitt pappskaft. Vi gör det nu innan vi glömmer det. Prawn Soup Depth Module. 1300 meter har den som krossningsdjup nu. Och så ska vi se Cyclopsen. Har vi en plats här, då har den 1300 meter. Så nu kan vi komma ner till 1,3. Vet ni vad det lite tråkiga är? Det är att den sista alienbasen är på 1,4. Så dit kommer vi inte ner. Därför är det vi måste till Lost River igen. Förbi det där Ghost Leviathan-trädet och sen ner på djupare djup där. För där finns kyanit. Jag är nästan 100% säker på att kyanit gömmer sig där. Och dit ska vi. Men, vad var det jag sa? Jo, jag skulle kunna göra den här raketplattformen. För den har vi ju också hittat blueprints till. Det hittade vi ju i Auroran för några avsnitt sen. Men, det är ingen idé att bygga raketen förrän man kan fly härifrån. För försöker jag fly med raketen nu, då kommer jag att bli nedskjuten. För jag måste gå ner på djupet först och få bort min infektion. Annars kommer de att skjuta ner mig med den där jävla alien-kanonen. Och det vill inte jag. Jag vill inte dö när jag ska fly. Jag vill leva när jag ska fly. Jag vill komma levande härifrån, inte död härifrån. Är det för mycket begärt? Nej!
Det är många som undrar varför jag sjunger när jag spelar in. Det är för att jag inte har något vettigt att säga, då sjunger jag istället. Jag tycker det är kul att sjunga ibland. Det är okej för er, för det är okej för mig. Okej. Oh yeah, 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 yeah. Jag är en fråga utan svar, aldrig tydlig, aldrig klar. Ingen knähund att klappa ibland. Och yeah, jag tänker glömma allt ni sagt. Jag ska sluta gå i takt. Era drömmar finns inte kvar. För jag vill att verkligheten bränns. Jag vill känna hur det känns att stå stadigt. Håll tyst på dig, Bone Shark. När stormen tar fart. Och det som tycks styr. Okej. Skattkammarplaneten. Fantastisk film. Kolla på den om ni inte har gjort det. Okej, nu är vi här vid Blood Kelp igen. Det är många som säger att jag borde plantera sådana här djupsvampar och blodolja i en utvändig växtbädd vid min bas. Och det är faktiskt ett väldigt bra förslag. Men jag vet inte om jag fick utvändig växtbädd. Det kan jag i och för sig kolla väldigt, väldigt snabbt. Kan vi ju faktiskt kolla redan nu. Här är vi safe, hoppas jag. Ha. Nej. Jag hör ljudet av en Ghost Leviathan. Vad är ljudet av en Ghost Leviathan? Vad gömmer den sig? Det där, erkänna att det där är ljudet av en Ghost Leviathan. När man hör det så här. Bling. Jag tror att det är när man möter en Ghost Leviathan. Okej. Så nu bara kollar jag här helt random. Vad var det jag skulle kolla? Just det, om jag hade utvändig växtbädd. Om ni lugnar ner er. Om du Ghost spök Leviathan. Bara lugna ner dig så ska jag se om jag kan hitta. Jag är lite överallt och ingenstans nu. Där, jag har utvändig växtbädd. Okej. Då kan vi göra det sen när vi kommer tillbaka till basen igen. För jag, och där har vi Ghost Leviathan nu, ser jag. Oh my god, du kommer inte hit, va? Måste vi köra silent running redan? Han är väldigt nära, alltså. Oh my god, okej, den är precis där. Det är lugnt, vi kör, nu kör vi. Okej, om ni undrar varför jag tar samma väg in hela tiden, så är det för att jag, alltså rent spontant så känner jag att det här har varit den säkraste vägen. Alltså jag vet hur jag ska ta mig in här nu. Och jag kommer ju direkt till dit jag vill. Hade jag åkt den andra vägen. Oh, vi hade en röding där som ville komma nära, men det fick den inte. Om vi hade åkt den andra vägen som vi kom ut ur i förra avsnittet, då hade jag nog tagit lång tid att hitta liksom själva vägen in. För det är så stort här. Här är det så himla tydligt vart man ska åka. Det är därför jag tycker om att köra den här vägen. Det som jag inte tycker om med den här vägen är ju att det är ytterligare en Ghost Leviathan där. Men vi har ju klarat oss förbi den flera andra gånger, så varför skulle vi inte göra den nu? Kanske ska spara här dock. För jag har inte sparat nu sedan vi kom hit. Ah, men herregud, jag har ju åkt här så många gånger. Den här sidan är den som har funkat bäst. När jag åkte den andra sidan, det var då vi nästan krackelerade med Cyclopsen. Jag är så himla glad att de här inte är arga på mig. Alltså det skulle kunna vara så himla många farliga fiender här nere i Lost River. Men de enda som är farliga när jag sitter i Cyclopsen, det är ju Leviathans. Än så länge. Jag vet inte vad det är för stora varelser vi kommer möta på längre ner i Lost River. Och jag är inte så himla taggad på att ta reda på det. Men det får vi se när vi kommer dit. Okej, vi börjar närma oss kanten nu. Jag fattar inte hur jag kunde missa det här allra första gången jag var här. Det är ganska så jättetydligt att man kan åka. Eller okej, det är inte jättetydligt, men man ser ju att det är en kant där. Vad kollade jag på? Okej, jag hade lite panik kanske när det var en Ghost Leviathan där, men bortförklaringar. En sak som jag kommer att tänka på nu när jag tänkte, min tanke som jag har tänkt är att jag ska kolla vad det är som krävs för att göra den där raketplattformen. För vi kan ju fortfarande samla material till det. Något som jag har faktiskt ganska dåligt av är titan. Så om vi hittar titan så kan vi ju mina det lika gärna när vi är nere. Kolla. Jag har inte använt silent running en enda gång, så vi har bara tagit 1%. Därför jag har två stycken engine efficiency modules. De gör sitt jobb så att säga. Men nu ska jag hoppa ut lite här en snabbis och kolla bara
vad raketplattformen behöver. Så vi tänker på det. Vi har det i bakhuvudet hela tiden liksom. Vart är den någonstans? Där! Neptune Launch Platform. Titantacka. Okej, det var inte så mycket. Fast fan, kanske skulle crafta den. Och sen så kommer det fler saker som man ska crafta såklart. Men vi behöver mycket titan i vilket fall som helst. Så om vi ser lite titan när vi är ute och vandrar med prawnfooten så kanske vi ska ta det. Jag såg också i kommentarerna att det var folk som skrev gå ut och slå på trädet. Jag vet inte om jag vågar slå på trädet här. Tänk om det bara slår på trädet och sen bara du skulle inte ha slagit på trädet. Nu kommer vi att mörda dig. Alla de här liksom går helt bananas kanske. Eller ska jag spara, hoppa ut och testa? Jag tror jag ska spara, hoppa ut och testa. Men det här är ju, det är ju inga ägg. Det där kan ju inte vara ägg. De är ju bättre texturer på än så. Eller har jag fel? Okej, vi testar, vi testar. Vi hoppar ut här, sparar. Sparar. Och sen så slår vi på trädet, ser vad som händer. Wow! Jag flög upp i luften. Vad var det? Okej. Okej. Jag måste ta fram mitt vapen. Jag har inte det ens i mitt inventory. Vi gör sådär, så. Sen kan vi ha repair tool. Där. All right. Jag har inte använt den här någon gång än. Stas-giväret. Men nu ska vi se då. Se om de dödar mig. Nej, ingenting. Men vad händer om jag slår på en sån här då? Kan inte komma... Nej. Det är ingenting man kan göra här. Okej, okay, allihopa everybody. Nu har jag testat i alla fall. Men jag kan inte slå på trädet. Jag kan slå på trädet, men det händer ingenting. Är det någonting som gömmer sig i rötterna här då, eller? Nej, det var ingenting som gömde sig i rötterna. Okej, okay, då går vi upp igen. Och så åker vi vidare. Jag är så spänd på att åka ner dit. Det är så här... Alltså, många av de här ställena har jag inte ens varit på... I tidigare i serien, alltså i gamla serien, vad ska kalla det, säsong 1, säsong 0 liksom, pilot episodes. För att, alltså jag var nere i Lost River, men den såg ju inte alls ut så här då, utan det var bara ett skelett som man såg som var på det här djupet. Och det var inte alls lika jobbigt att komma hit, kom ihåg. Men jag har inte gått ner hit alltså. Jag vill minnas att det är någonting, ni vet, där Auroran verkligen Cyclopsen, Gunhilde, verkligen krackelerade. Det var ju, alltså på andra sidan Auroran, där det var massa Reaper Leviathans. Där minns jag att man kunde komma ner väldigt, väldigt djupt. Och jag tror att det är där som den sista alienbasen är på 1,4 kilometers djup. Jag är inte säker, men det är bara min teori. Men som sagt, vi kan inte komma ner till den basen ännu, för vi måste hitta kyanit. Det är det enda som vi saknar. Det är också en, så vi skulle kunna hitta crystalline sulfur också. Något gult material. Okej. Okay. Så okej, okay, så det djupaste vi kunde komma in hit, det djupaste vi kunde komma till sist var typ så här djupt. 900 meter. Nu har vi 400 meter till att jobba med. Så det bör vara lite sköj här nere. Eller jag vet inte om det kommer vara så himla sköj. Jag tror att det kommer vara ganska farligt här nere. Men vad gör man inte för att komma ifrån planeten? Jag vet. För att komma ifrån planeten så går vi djupare ner i planeten. Det är ju smart. Okej. Okay. Nu är jag lite nervös här. Vem är det som kommer att vilja döda mig? Hello! Inga Ghost Leviathans. Va? Vad var det som lätade det? Okej, okay, vad är det där? Där har vi någon fisk. Vad är det där för fisk? Den röda fisken. Tycker inte om den. Den simmar hitåt. Nej, jag tycker inte om dem. Var är vi nu? God. Det här ser ut som någon lavazon of some sort i alla fall. So we got that going for us. Jag är lite nervös för de här. Det känns som att de kommer typ sulta sig fast på Gunhilde. Jag läste någon kommentar om att nej. Om att
såna här, att det fanns någon larv som kunde äta sig fast på Cyclopsen och ta energi. Och vi vill ju inte fastna här nere, va? Frågan är vilket håll vi ska åt. Gud, har jag ens... Ja, jag kan inte hjälpa ingenting med lamporna ens. Oh my god. Okej, vi har lava. Håll utkik efter kyanit. Blått. Ja, är det den warper? Vad fan gör en warper här nere? Teleportorchfreak! Vad tusan gör du här? Va? Oh my god. Okej, vad är det där? Det där ser ut att bara vara bly. Vad kör jag på nu? Nu har vi med energi. Bra, 97%. Okej. Det verkar vara lugnt än så länge. Vi går djupare in i lavazonen. Eller den inaktiva lavazonen. Jag vet inte vart vi är. Det där är det är inte kyanit. Det är titan, menar jag. Vad är vi på för djup nu? Fan, 1100 meter. Det går fort alltså. Väg. Hallå? Allihopa, everybody. Är det bara jag som är bajs i byxan nervös, eller? Där har vi en warper. Alltså, jag antar att det inte är jättebra för mig att gå ut här utan pransuit överhuvudtaget eller någonting. Jag tror att jag kommer ta ganska mycket skada då. Faktiskt. Alltså, det är för varmt för mig att vara här nere överhuvudtaget. Det tror jag. Okej. Okay. Vad har vi uppåt? Vart fan ska jag? Åh, jävlar! Såg ni vad den där flög, eller? Oh my god! Den hade utterspruta i magen och bara... Vad är detta? Är det där någonting? Det är svårt att se vad för någonting som är någonting här. Faktiskt. Jag tror att de här är på väg mot mig. Det ser ut som att de där jagar mig. Jag tror att de inte är bra för mig alltså. Där har vi någonting. Oh my god. Vad är det? Oh my god. Och kyanit! Det där är ju kyanit, eller? Oh my god. Har vi farliga djur här, eller? Okej. Vad är du för något då? Är du farlig? Oh my god. Han skjuter värmesaker. Okej. Okay. God, jag vet inte vad jag ska göra. Jag är så himla sjukt nervös. Jag måste skaffa det här kyaniten här nere. Men jag vet inte om jag kan parkera här. Jag vill typ aldrig stå stilla, känner jag. Okej, okay, vänta. Vi står stilla. Och så sparar vi. Och så testar vi våran luck med pransuten nu. Vad är det värsta som kan hända? Att vi dör. Det är det värsta som kan hända. Vi har pransuit drill arm på. Okej. Okay. Vi ska se, vi ska stänga av motorn med om jag inte gjorde det. Okej, den där sätter sig där på. Vad händer om jag bara... Ja, då får jag bort den. Nice, okej. Okay. Men det tar ganska mycket energi att göra det där. De vill ju skada mig här. De där, som jag sa, de såg att de fastnade på Cyclopsen. Jag tror att de suger energi från den. Det är ingenting som jag uppskattar, så de får jättegärna sluta med det. Och nu ska vi hoppa ut här. Oh my god. Vilka vill döda mig nu då? Vilka vill döda mig? Ja, oh, vi har en teleportorchfreak. Vi har dem här. Oh my god. Det här är inget kul ställe att vara på. Inget kul ställe att vara på. Vilka? Jag vet ju inte vilka varelser som är hostile. Eller inte. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Okej, okay, jag minar den här nu. Kyanit. Oh, håll dig där borta, håll dig där borta. Agent 00, dum. 00, ful. Vad säger du nu, va? Burn. What the fuck? Allting bara låter. Kan jag ta kyaniten och... What the fuck? Oh, det var den där. Oh my god, jag är så nervös. Ah! Sluta skrika på mig. Oh, jag fick kyanit. Deep blue heat resistant crystal. Fan vad lite jag fick, eller? Eller är jag dum? Jag tycker inte om det här. Vi är på så himla djupt djup. Varför får jag ingen kyanit för? Jag fick en kyanit ifrån den här typ. Jag är så jävla exposed här så ni fattar inte. Men jag kan bara gå ner 50 meter djupare än så här.
Holy shit, macaroni doodle crackle. Fäck alltså, vad gör jag här? Är jag ens rätt? Varför får jag bara lite kyanit för? Jag har minat hela den här kyanitkristallen, men jag har bara fått 2 stycken. Är det så jäkla rare alltså? Kan jag slå bort den där härifrån? Yes. Haha. Ditt äckelhål. Vad är de där? Jag vet inte, de här verkar inte vara arga på mig. Jag landade precis på honom, han brydde sig inte. Så vi hoppar upp i side. Okej, det är bra att vi vet vilka som är farliga och vilka som inte är farliga. Upp, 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 upp. Okej. Vi ska se hur mycket vi fick nu. Gundesvan. Vi fick 2 kyanit. Det är ju ingenting. Vi behöver massor kyanit, tror jag. Vi behöver samla så mycket vi bara kan i alla fall. De där ska vi inte ha på oss ens. De ska vi ha ner här. Där. Så. Okej. Nej, kom det en till nu eller? Och satte sig. Snor de energi eller vad gör de? 90%. Bajsaper. Vilka bajsaper. Okej. Jag börjar bli lite nervös här nu att vi kommer förlora all energi här nere. Okej, så jag måste tänka. Åh fan. Om jag kör, försvinner de då? Åh, vet inte. Okej, tänk nu. Just det, skulle kolla hur mycket vi behövde. Hur mycket kyanit vi behövde. Ja, vi behöver 3 för varje depth module. 3 till den. Och 3 till den, ja. Och sen vet vi inte. Alltså, vi samlar typ ett helt skåp, känner jag. Och nu har de dragit energi. Jag hoppas att ni försvinner nu när jag åker. Snälla, försvinn när jag åker. Nej, ni sitter ändå. Jag måste göra en sån här. Så ni inte suger bort all min energi. Uff! Så, tack. Okej. Vi har ju den där agenten där nere som jag inte tycker om. 00 ful. Och jag måste kolla runt mig lite. Vi har kyanit där nere. Som vi ska ta, I guess. Men jag är lite nervös för den där agent 00 ful, som sagt. Teleportfreaket. Men det är väl här vi får hoppa ut. Jag tror det är här vi får hoppa ut. Stänga av motorn. Jag har ju några extra, som tur är. Några extra såna här power energiceller. 1, 2, 3 har jag. Så vi kan förlora en halv motor som vi kan bygga upp sen i sådana fall i alla fall. Okej, vi hoppar ut igen. Vi ser hur det här går för oss. Vad är agenten? Vad är det här för någonting då till exempel? Ingenting jag kan mina, okej. Då minar vi den här. Fort ska det gå. Jag nöjer mig inte förrän jag har fått ett helt skåp av kyanit. Ett helt sånt skåp borde räcka sen dock. Tycker jag. Se inte mig här borta nu. Stanna där du är. Jag vet att du jättegärna vill komma hit. But please don't. Please do not. Come over here. Nu är vi väldigt nära. Åh, bra, vände sig om. Bra, vände sig om. Åh, försvann. Bra. För fan, teleportfreaken. Okej, där fick vi kyanit. Nu, den här fick vi mycket mer kyanit ifrån än den andra. What the fuck? Jag såg också att det fanns en på bergsväggen där borta. Nu pekar jag här och ni ser inte vart jag pekar. Men ni ser där, till höger. Den ska vi ta. Eller höger kanske blir ditåt, jag vet inte. Något av de här hållen, höger eller vänster. Holy macaronis in a cheese doodle crackle. Ge mig all kyanit. Fan, där fick vi mycket kyanit ju. Vi samlar så mycket vi kan bara. Så det är inget trevligt ställe att vara på där. Jag väntar bara på att en stor jävla sak ska komma och förstöra för mig. Jag menar, jag kan ju inte vara ensam här nere. Eller jag är ju inte ensam, det finns ju massa fula fiskar här. Men jag menar, det känns som att det borde finnas en stor fisk här någonstans. There is always a bigger fish. Oh my god, vi har kyanit där uppe. Det är tur att vi har den här hooken alltså. För annars skulle det vara svårt att mina sån här material som sitter på väggarna. Åh, jag tycker inte om det här alltså. Så jävla exposed. Okej, nice. Alright. Okej, det är de där som låter läskigt.
De är inte farliga, vad jag har märkt än så länge i alla fall. Okej, okay, så. Hur ser vi ut med energi nu? Och hur mycket kyanit fick vi? Vi fick 1, 2, 3, 4, 5. Okej, okay, gött. 1, 2, 3, 4, 5. Jag hör att det är såna som sätter sig alltså överallt. Hur mycket energi har vi? 79. Det går fort ner alltså. Frågan är om det är värt. Att, för att den där tar typ 5 energi. 5% energi direkt tror jag. Eller vad det är. Vi testar så får vi se. 79% har vi nu. 74. Fick det där ens bort dem? Jag vet inte om det fick bort dem. Kan vi göra oss lite, röra oss lite djupare nu? In. Vi måste göra en ny spaning. Fy fan vad jag är nervös. Alltså när jag blir nervös. Ni kan märka på mig att jag blir nervös när jag liksom slutar prata så mycket. Eller när jag pratar väldigt mycket. Något utav dem. Antingen så ordbajsar jag, eller det är väl det jag gör jämt i och för sig. Men antingen så ordbajsar jag, eller så sitter jag tyst och fokuserad. Båda de är tecken på att jag är så jävla bajsnervös. Där kommer en sån här, sluta följa efter mig! Äckel, peckel, pilon, parom, klockan samt på tallekvist. Mer kyanit, vi måste ha mer kyanit. Oh my god. Såg inte jag kyanit någonstans eller? Åh, den där är infekterad. Jag rör mig lite djupare in här. Oh my god, what is this? Oh my god. Oh my god. Nej, säg inte att vi är här. Var är vi nu? Hallå? Det lät som något stort. Har vi något stort någonstans som jag inte ser just nu? Oh my god, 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 oh my god. Vad är det som låter? Okej. Okay. Jag måste åka hitåt. Nu är jag nervös. Ah! Oh my god, hur kunde jag missa den där? Oh! Holy macaronis. Jag tror vi har Sea Dragon Emperor. Eller Sea Emperor eller Sea Dragon King Emperor saken där borta. Så jag drar hit då! Oh my god. Hur mycket energi har vi? Okej. Okay. Jag måste ha mer kyanit. Nej, jag tycker inte om det här. Var är den? Ja, den simmar omkring. Kolla på den där saken! Oh my god! Vi kommer stendö alltså. Såg ni storleken på den där eller? Såg ni the size of that thing? Den var ju gigantisk. Har jag träffat, jag tror jag har träffat på den en annan gång. I länge länge sedan i ett land långt långt borta. Men jag kommer inte ihåg att den var så stor. I don't like it, I don't like it, I don't like it at all. I don't like it at all, I don't like it at all. Oh my god, okej, okay, hoppa ut, hoppa ut. Kyanit, kyanit, kyanit. Hopp. Okej, okay, nice. Ser jag den där borta någonstans? Alltså, frågan är, såg ni att det såg ut typ... Att det såg ut som världens typ lavaslott där den simmade omkring, eller? Det var det jag hade in mind. När de sa... Alltså, när jag tänkte på alienbasen. Den sista. Så frågan är om den kanske är där inne. Vad är planen nu då? Hallå, Mattias Martin eller vad fan det nu heter. Vad ska du göra? Ska du åka bort till Sea Dragon Emperor och bara satsa allt eller? Kan du i och för sig spara innan? Gör en sån fuskis. Fick jag bara en enda eller? Det tyckte jag var lite klent. Okej, okay, nu måste vi tajma med våran hook här. Oh. Tjå hej. Tjå hopp. Så hej. Tack. Okej, okay, hur många fick vi? Fick en kyanit. Är jag dum i huvudet eller är det... Vad gör jag för fel? Det ramlade väl inte ner eller? Okej, okay, vi måste leta efter mer kyanit. Men måste de här jävla teleportorsfreaken vara här eller? Det gör allting så himla mycket mer komplicerat. För det betyder att de kan bara fäcka det för mig. Så rejält alltså.
Frågan är hur nära man vill vara den där jävla lavaslottet med, alltså. Från hur långt den simmar. Är det Sea Emperor eller är det Sea Dragon? Jag måste läsa på lite nu förresten. Kommer jag på. Jag måste läsa i Alien Data Artifacts. Nej. Codes and Clues. Alien Facility Locations. Här. Här har vi någonting. Nej, men vänta, det är ju den här. Thermal Power Facility. Depth 1200 meter. Location inside an extensive natural rock formation in an area of intense volcanic activity. Den är inne i den där. Vi måste ta oss in i den där. Okej. Okay. Men innan vi gör det så tar vi in det här lite kyanit här nere. Okej, men hur ska jag kunna komma dit? Är ju frågan. Utan att dö liksom. Är det ens möjligt? Den kommer ju attackera sönder mig. Eller? Måste jag bara vara jättebra på att tajma? Eller ska jag ta mig dit med hjälp av prawnsuiten bara? Typ härifrån. Gå på värsta så här rescue mission. Det ska jag fan testa alltså. För då, alltså, då kan jag ju hoppa undan mycket lättare. Cyclopsen är ett ganska så lätt mål. Eftersom att den är så stor. Och liksom, det är ju bara att ta tag i den. Men med prawnsuiten så är jag lite mer smidig, lite flexibel. Lite mer som en ninja, va? Och då kanske jag kan hoppa förbi den jäveln. Okej, okay, kolla nu. Nu ska ni få se på Smartinbum här. Smartinbum. Ta kyaniten som vi har här. Slänger in den där. Så gör vi så här. Vi tar ut alla energiceller. Förutom typ den som är noll där. Unloadar den. Om det inte finns någon energi att sno så kommer de inte sno någon energi, va? Så jag tar ut alla de här. Den där är noll så det spelar ingen roll. Ja, okej. Okay. Så, ut med den. Kolla nu. Nu stängs den här ner. Så lägger vi in den som är noll där. Jag vet inte om den inte producerar någon... något syre då kanske, men så slänger vi in alla de här. 1, 2, 3, 4. Okej. Nu ser ni det här. Nu är den på noll energi och de kan inte sno energin. Haha! Försök nu, era fula små blixtlarver. Ja, sätt dig på här. Smaska in på lacken. Det bryr jag mig inte om. Jag ska ta min prawnsuit nu och dra långt härifrån. Oh, så nära jag var på att glömma en väldigt, väldigt viktig detalj nu. Jag måste ju ha med mig mina alien-plattor. Orange och blå. Eller, blå. Orange och lila. Fan. Det kunde ha blivit riktigt fel där. Kanske ska ta med propulsion cannon ifall att. Är det någonting som behöver byta batteri på? Propulsion cannon har inget batteri. Den borde få en som är 40. Och det där har 11. Jag kan byta till den som har 15. Shit, jag hade inga bra batterier alltså. Du ska få 15. Nej, den ska få den som har mycket ju. Den ska få 40. Och så kör vi propulsion cannon. Vi byter batteri till den om den behöver, va. Den där 70. Nej, vi gör så här. Vi lägger in de här igen. Batterierna. Så. Spara på dem där. Nu är jag nervös. Allihopa. Var är den? Den simmar där uppe tror jag. Jag tyckte jag såg den där uppe. Vi är ju lite exposed här. Men nu får vi vara parkerade här. En till sparning. Åh! Ska jag verkligen... Åh, jag ser... Ja, mitt syre försvinner. Det finns inget syre här inne nu. Men det finns syre i prawnsuiten. Jag kom på att jag borde kanske ha ätit och druckit så mycket jag kunde innan jag gick in. Här, vänta. Upp igen. Vänta här nu. Gjorde jag något jättedumt nu? Är det så att jag inte kan komma in i Cyclopsen nu? För att den har ingen energi att öppna luckorna. Eller? Tänker jag fel nu? Ja, jag måste testa. Det kan ha varit jättedumt. Snälla, öppna. God damn it! Okej. Då ska vi testa en sak här nu. Så ska vi se om vi dör om vi hoppar ut här. Jag har ju sparat innan. Så nu kör vi. Oh, jag tar värmeskada gör jag. Ja, det gör jag. Okej, men jag tog inte så jättemycket värmeskada. Okej, det är lugnt. Jag tar mitt lite, äter lite här så länge. Okej. Jag försöker få upp vattnet utan att använda min vattenflaska.
Det är därför jag äter så mycket lyktfrukt här. Nu är vi redo. Nu vet vi i alla fall att vi kan överleva ute. Men inte hur länge som helst bara. Okej, ut igen. Fort ner till pransuten. Innan någonting händer. Mm. Okej, vi är här. Oh my god. Vem var det som höll på? Attackerar du mig? Nej, du attackerar inte mig. Du är snäll. Jag tycker om dig. Okej, nu rör vi oss mot... Nu rör vi oss mot slottet. Lavaslottet här. Så vi ser, jag hoppas att den inte ser mig. Att jag kan hålla mig i skymundan här lite grann. Var är den? Var är den? Var är den? Var gömmer den sig? Den är på andra sidan nu, tror jag. Den är på andra sidan. Och jag måste ju ta mig in här någonstans. Det här verkar inte vara en ingång. Jag måste upp högre. Oh my god. Oh my god, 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 oh my god. Holy macaronis. Var är den? Ah, fy fan, det är så nervöst. Så ni anar inte. Ah! Ah, det var bara din tentakel. Och där har vi ett skelett av en Reaper Leviathan. Det känns ju extremt bra. Måste jag typ upp i toppen här eller något? Hur är det meningen att jag ska ta mig in här? Vart finns det en ingång någonstans? Ah! Hallå! Mm! Nej, nej! Inte alls nervös att den där ska komma och bara äta upp mig i en tugga. Ah! Där är den! Där är den! Där är den! Okej, den är långt härifrån nu. Men hur kommer jag in här ens? Åh, jag måste upp långt alltså. Gissar jag på. Här skulle jag i och för sig kunna mina lite kyanit när jag ändå är här. Vad är det värsta som kan hända? Han kan väl inte nå mig här inne, eller? Eller? Åh, vi har en teleportfreak. Vad gör du här? Jag kan fan inte gå någonstans utan att ni hänger med, era jävla teleportfreaks. Jag vill bara komma hit och förstöra er alienbas. Är det för mycket begärt, eller? Fan. Jag ska inte ens förstöra. Jag ska bara kolla lite. Gå på sightseeing. Varför är ni så jävla anti-sightseeing? Det är de här teleportfreaksen, vet du. De har inte varit ute och sett världen. Eller jo, då, det är ju i och för sig där de har. De har ju följt efter mig i hela... Oh, jävlar, där borta är den. I hela Subnautica-världen. Så de har ju sett världen faktiskt. Men de har inte tagit in där de har sett. Man förstår inte att alla människor tycker inte precis likadant. Känner ju inte alla på den här planeten människor. Och det är ju en sak man får liksom ta in i beräkningen. Men... Ja. Han har så stora tentaklar. Eller hon. Han eller hon. Den eller det. Oh my god. Varför känns det som att jag har drömt det här? Nu bara fick jag så här déjà vu grej liksom, att det här har hänt förut. Jag har varit här. Jag har minat kyanit. Och sen så blev jag uppäten av Sea Dragon grej saken, Emperor saken. Finns det någon ingång här ens, eller? Nu är den på den här sidan. Var är han? Hon. Den. Det. Det måste ju vara den här de menar. Den här strukturen, så att säga. Oh my god. Och var är den stora saken nu då? Aha! Oh my god. Oh my god. Den attackerade mig utan att jag visste det. Den attackerade mig ju inte alls förut. Just varför attackerade den mig nu för? Nej, jag tycker inte om. Nej, jag tycker inte om det här nu. Jag vet inte ens vart jag är. Där! Där ser det ut att vara någonting! Hallå! Allihopa! Everybody! Allihopa! Everybody! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Här ska vi in! Här ska vi in! Och där med bastu! Oh! In! Oh my god! Vad är det här? Det är något ägg! Skit jag fullständigt i! Crystalline sulfur! Jag kan inte plocka dem där! Jag hatar att jag inte kan plocka dem där! Om jag hoppar ut här så kanske jag dör. Därför ska jag inte hoppa ut här. Okej. Okay. Tömpa, håll dig borta! Det är ingen som tycker om dig! Okej. Okay. Så, bort. Den är död, tror jag. Oh my god, de där var ju så himla snälla mot mig förut. Eller var det bara när jag satt i Cyclopsen? Jag vet inte, vi har magnetit här. Det skiter jag fullständigt i just nu. Inte, jag vet inte. Alltså, det kan vara så att det är för varmt här. Så jag dör direkt.
Och jag vill inte spara. Oh my god. Bah! Snask! Om jag sparar då är det ju kört liksom. Då kan det vara så jävla kört. Vad har vi här nere då? Nej men så kommer det fler såna. Okej. Okej. Wow. Jag antar att jag ska röra mig djupare ner i den här grottan. Inte landa i lavan, tack. Där har vi basen. Jag såg den. Såg ni den? Jag såg den med mina ögon. Åh, oh, snuskhummer! Kom inte nära! Det smäller direkt! Det smäller direkt! Smäller direkt! Ja, just det. Passa. Fy fan, de bara ska komma och nafsa, vet ni. Oh my god. Hur ska jag komma in dit? Är det tänkt? Måste hoppa. Åh, det här kommer ju bara sluta fel, alltså. Okej, här kan jag vara. Var är ingången? Vi måste finna ingången. In hit. Till basen. Jag tror att det var ett smart val att jag ställde Cyclopsen där jag ställde den faktiskt. Nu så här. In efterhand. Man skulle ju i och för sig kunnat haft Seamothen här. Men jag tycker bättre om Pronsuten. Den kommer försvara sig med. Okej, nu kör vi. Är ni med? 1, 2 och 3. Upp här. Kom igen nu. In ska vi. What? Åh, tur jag kom in. Åh, vi är inne. Oh my god. Okej, vi rör oss djupare. Vad har vi? Okej. Jag hörde någonting. Ja, ah, vad är det här? Vad är du? Okej. Okay. Oh. Attackerar du mig? Nej, det verkar inte som det. Okej, okay, kan jag mina den här? Oh, Iron Cube. Nice. Det ska vi mina. Då ska vi ta massa Iron Cubes. Nu ner allihopa, everybody. Ska ni se att vi ska ta det väldigt försiktigt här och lugnt. Jag tror man kommer ha Ion Cubes till raketen sen, alltså. För att det kändes som att jag tror den sa så här bara, om du använder den här i om du använder Ion Cubes som energicell så vet du inte vad det är som kommer hända liksom. Du kanske bara teleporteras till en annan värld. Tror jag man kommer använda det i raketen för att komma till någon annan värld, eller? Okej. Vad har vi ner här? Okej, vi kan komma djupare. Vi kanske ska ta det som är på övervåningen först. Så vi bara tar allting på en och samma gång. Okej. Vi har en till en portal här. Kommer du ihåg att vi hittade en portal i det första stället? De här portalerna till varandra kanske? Så det var det, så de gick emellan Alien Facilitiesarna. Alien Facilitiesarna. Säg det 511 gånger snabbt ska ni se. Vad är det för... Vad är det för plate den ska ha här då? Okej, okay, är det här också en annan ingång eller? Okej, okay, där har vi en annan ingång. Okej, okay, ja, men då har jag koll på layouten här. Nu ska vi se vad den gömmer här inne. Hoppar ut. Åh, oh, just det är inget vatten här. Vi har en lila tablet. Passa dig, jag hoppar in i pranen igen. Tack så mycket. Åh, en till. Åh, vi har en tablet här. Vad är det för tablet? Blue tablet. Nu hittar vi blue tablet. Nice. Men alltså man kan alltså crafta de här, va? Tabletsarna. Har inte jag sett det någonstans? Oh. Okej. Okay. Om du bara väntar lite ska jag bara kolla klart det jag skulle kolla på. För att jag har blivit allt nervös när du kommer och hälsa på mig sådär. För att det är jag beredd på. Det har jag alltid varit beredd på. Ja, man kan göra tablets ja, just det med nyckel och sådär då. Okej. Okay. Okej. Okay. Så var det du någonstans? Trevligt att det råkas. Vi har ju träffats en gång när du bara ringde mig och jag svarade. Utan att jag tänkte på att jag svarade. Så var gömmer du dig? Kan du vara här inne kanske? Jag vet inte. Ta den här dataterminalen. Fossildata. Den ska jag kolla på.
PDA data. Fossil data, okej. Terminal data, här, fossil data. Fossil data recorded from the volcanic rock that was excavated to construct the alien power facility. It has been possible to extrapolate a number of key trends. The aliens recorded data on indigenous... Data supports a mass extinction event killing off a majority of species and forcing rapid adaption amongst many of the survivors. Okej, okay, så när de byggde den här alienbasen här så var de tvungna att döda massor av alienfisk species. Vad heter det? Species? Vad fan heter det? Varelser. Ja, de var tvungna att döda massa alienfiskar. Vad fan är species? Arter. De var tvungna att döda massa alienfiskarter som nu är extinkt då, utrotade. Utrotningshotade, eller nej, helt utrotade i alla fall, så att det finns bara de här ute kvar nu, så det var väl ännu värre att komma hit förut antar jag. Nej, jag har ingen mer lila tablet. Hallå, oh my god. Nej, jag kommer inte in här. Snusk. Hur bara behövde jag få göra en lila tablet? Nej, ah! Fäck alltså. Finns det ens diamant här nere? Aj, du skämtar med mig. Okej, vänta. Kan jag plocka upp en tablet någonstans? Var det en liten lila tablet jag slängde in där? Här inne. Oh my god. Tänkte inte jag nu. Åh nej. Snälla säg att jag kan plocka ut den där tableten igen. Varför har jag inte tänkt på det innan? Att jag kanske skulle kunna göra det. Nej! Snusk! Förstår ni vad det betyder, eller? Det betyder... Jag ska tala i klarspråk här. Att vi behöver 2 diamanter för att krafta en till sån där. Och vi måste... Även om vi skulle hitta... Säg att vi magiskt skulle hitta diamant utanför dörren precis här. Så betyder det att vi måste gå till fabricatorn i Cyclopsen för att krafta den. Och det är om vi hittar diamant här ute. Men jag tror inte det finns diamant här ute överhuvudtaget. Jag har inte sett diamant. Så jag kan inte komma vidare. Ja, är jag säker på att jag inte har... Kan man inte lägga ihop en blå och en orange och det blir en lila då, eller? Fäck alltså. Och det är ingenting annat som jag missar här inne nu. Jag måste bara dubbelkolla. Åh, jag ville typ, skulle jättegärna vilja sätta igång den här. Kan jag göra det? Ser ut som om man ska kunna... Vad är det här? Insert Ion Cube. Holy feck. Oh my god, jag vet inte vart jag kommer om jag går ut här. Okej, okay, nu gör vi en satsning här igen. Tänk på att sist vi sparade så var vi i Cyclopsen nu. Så om jag sparar nu, vilket jag gjorde precis, jag tänkte inte ens utan jag sparade. Och går in här. Och vet inte vart jag kommer ut på andra sidan då. Var kommer jag nu? Var är jag nu? Var är jag nu? Okej. Var är jag nu? Hur långt bort är Cyclopsen? Gunhilde är nästan 2 kilometer bort. Är det här första stället eller? Det här är första stället. Det här är ganska bra för oss. Det här är faktiskt ganska jättebra för oss. För det betyder att om jag kan gå in hit, då borde jag ju rimligen kunna gå tillbaka till lavazonen nu. I förra Alien Facility. Vilket i sin tur betyder att jag kan komma till Gunhilde, fly därifrån med all kyanit och allting, komma hem för att sedan regroupa
skaffa diamant, göra en till sån tablet och sen bara åka till den här ön istället för att offra att gå ner dit. Ja. Och det betyder också att vi kan komma hit och bara gå hit med prawnsuten för att mina mer kyanit om vi skulle behöva det. Det här är bra. Jävlar vilken tur att jag gick ut där och kollade om man kunde sätta in någonting. Oh my god, vad bra. Så jävulskt bra. Förutsatt att jag kommer tillbaka ner dit nu om jag går in här igen. Oh yes. Oh yes. Så bra. Okej, nu är jag inte lika nervös. Men nu återstår det att vi måste ta oss ut från Lost River för 50:e gången. Med allt vårt kyanit. Okej. Så jag hoppar här. Oh my god, tänk om jag inte hade kollat där alltså. Vad trött jag hade blivit på mig själv då. Vet ni vad vi skulle kunna göra? Vi skulle kunna göra så... Håll tyst med dig, Sea Emperor. Vi skulle kunna hoppa in dit igen och ta bort drill armen på prawnsuten, för då kan jag plocka de här grejerna som är på väggarna. Så om jag gör så här. Access. Uppgraderingar. Gunde. Jag tar bort din prawnsuit drill arm lite snabbt. Stiger in. Då kan jag plocka med den här handen. Så jag såg ju att det var lite kyanit här på väggen. Jag kan passa på när vi ändå är på väg härifrån. Okej. Så också att det var ett teleportorsfreak i närheten. Ingenting som jag liksom uppskattar överhuvudtaget. Men plocka den då! Okej. Okay. Det vore ju coolt att ha en bas här nere, alltså. Det kanske vi får göra sen när vi har klarat spelet så här, när man ska testa alla grejer. Ett ägg vill jag inte ha. Jag vill inte göra en Bengt 2.0. Vi ska ta upp Crystalline Sulfur också på vägen. Men oh my god, varför satte jag den där? Oh. Försiktigt. Okej, vi har Christ. Oh my god, håll den. Vart är den? Där är den. Åh, vi har inte mycket liv kvar. Vi borde ha reparerat den här där inne. Det ska vi ju göra. Varför sa ni inte till mig? Okej, vi gör det nu. Vi vill ha de bästa förutsättningarna här. Okej, vi ska reparera den här jäveln. Och vad var det mer jag skulle kolla? Just det, crystalline sulfur. Inget där som är av värde för mig. Bryr mig inte om Seamothen faktiskt, om jag ska vara ärlig. Är det någonting som behöver crystalline sulfur där ens? Nej. Det här prawnsuit, den är ju bra i och för sig. Jump jet upgrade, 3 stycken crystalline sulfur. All right. Och den där Cyclops Fire Suppression System kanske skulle vara en grej. Så det är 5. Ja, det, av det jag vet, av det som jag känner att jag verkligen behöver, så är det 5 stycken. Okej, men där borde vi kunna fixa ju. Okej. Nu ska vi ta oss härifrån. Nu ska vi verkligen ta oss härifrån. Vi har ingen tid kvar att stanna här inne. Någonting kommer gå snett snart, jag känner det. Var antingen är det en agent, alltså 00 ful, som kommer attackera mig så att jag hamnar i lava, eller så kommer det komma en sån där som jag trodde var mina vänner, vill jag döda mig. Men kan jag ta, alltså jag hatar att den plockar så dåligt. Kolla. Varför plockar den inte första gången? Holy macaroni, sin cheese little crackle, känner jag då. Okej, fuck you all. Nu drar jag härifrån. Fuck you all. Nu drar jag härifrån. Skiter i att ni är en massa fula varelser här. Jag vill ha mitt crystalline sulfur. Jag vill ha mitt kyanit. Och jag vill till min Gunhilde. Hon står och väntar på mig nu. Jag vet det. För det är jag som har ställt henne där. Förråd fullt. Okej, vi har inte plats för mer nu. Då är det bara raka vägen ut. Inte riktigt raka vägen ut kanske, men nästan. Nu gäller det att vi tar oss helskinnade härifrån. Från Sea Emperor-saken. Snälla Sea Emperor-saken, döda mig inte nu. Det är nervöst, okej? Okay? Döm mig, gör det! Jag är bajs. Sluta, kommer den här också, tror att han är någonting. Okej, okay, vart är den?
Gunhilde, jag är på väg till dig nu. Jag vet inte vart den stora, fula, stygga varelsen är. Men jag är på väg till dig. Gunhilde. Oh my god. Var är den? Okej, okay. Jag tror det är lugnt. Ja, Solveig. Bra sagt där. I will seek fluid intake. Jag vill gärna skanna det där skelettet, men det är fan inte värt det alltså nu vid det här läget. Maybe some other time. Gunhilde, I see you. Oh shit, just det. Vi måste först hoppa in och sätta dit en energicell för att sedan kunna hoppa in med pransuten. Okej, nu kör vi. Fort ska det gå. Fort ska det gå, fort ska det gå. Tack. Okej. Energicell, energicell, energicell. En sån, tack. Okej, okej, okej. Fort ska det gå. Vatten. Tack. Vital signs stabilizing. Okej, så. Nu är powern igång. Ut, hämta Gunde. Han får inte vara ute själv. Det är inte bra för honom. Gunde, Gunde, jag kommer Gunde. Gunde, Gunde, Gunde. Skynda, skynda. Och sen upp här. Ja. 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 I fan vad lätt det är då. Vart är mina? Och vart är mina? Där har vi dem. Nu ska vi ha energiceller i 100%, tack. 99%, den där kan vi byta ut mot en, tror jag. 83%. Och så har vi en som är tom här, ja. Yes, då tar vi den med 100%, tack. Okej, okej. Stäng lucka. Nu ska vi härifrån. Nu måste vi ta oss härifrån. Och därmed bastu. Vi kan inte låta, vi kan inte låta Gunhilde vara kvar här nere själv. Det kan vi inte. Okay. Vi måste kolla hur mycket kyanit vi fick också. Vi fick ju, det är mycket kyanit ändå. Vi har mycket kyanit ändå. Jag tror att det bör räcka. Om inte annat så kan vi komma hit med bara pransuten nu då, via den där portalen. Okej, är ni redo? Nu ska vi ta bort de här jävlarna. Smack. Försvann dem. Okej, okay, gött. Vi ska svänga runt. Måste komma ihåg vart jag kom ifrån. Shit. Var fan kom jag ifrån? Var det här borta eller? Känns typ som att det var här. Skulle ha lagt en beacon i början, men jag var så jäkla nervös. Tror det var här. Försöker känna igen botten. Här. Jo visst fan var det här. För där mine jag kunde hit och där satt jag kunde hit. Okej, okay, gött. Gött. Då är det här vi ska ut. All right, vi måste hem nu. Vi måste ta oss hem. Vi har inte råd att förlora alla de här grejerna som vi har skaffat nu. Vi kommer säkert att se det här stället igen. Men då kommer vi nog... Oj, nu tog en energicell slut. Då kommer vi nog att ta portalen, tror jag. Och bara gå in med pransuten. För det, alltså det läskiga är ju att nu är jag här nere med Cyclopsen och Pransuten. Jag kan inte förlora båda, jag kan inte förlora någon av dem. Jag har inte lust att förlora någon av dem. Så därför åker vi tillbaka till basen och regroupar. Jag tror att man måste göra det lite sådär. Men som sagt, vi har ju en snabb genväg nu. Vi måste inte åka via Lost River längre. I alla fall inte just nu. Det kanske finns fler saker vi ska hitta i Lost River sen, som jag har missat totalt. Det vet jag faktiskt inte. Men planen nu då, i alla fall, är att använda kyaniten som vi har hittat till att uppgradera. Vi ska bygga raketplattformen. Där ska vi nog göra innan vi går tillbaka hit ner. Så bygga den så vi vet vad det är vi behöver för att göra raketen sen. Så vi förbereder liksom. Så vi inte liksom måste bara, jag behöver en till Waskadoodle i min crackle. Och jag bara, nej. Så det är planen. Göra raketplattformen så vi vet vad vi behöver för att göra raketen. Vi ska använda kyanit till att göra thermal upgrade, tror jag. Eller om vi måste det här, vi kanske kan vänta lite med det. Sen så ska vi också då till den
första alienbasen ön med alienkanonen för att sedan kunna åka tillbaka hit ner till Lost River. Hoppas inte att den där varelsen som hälsade på mig blir ledsen nu, för den sa ju "Hi, come to me." Och jag kom ju inte dit, men jag hade ju inte rätt tablet, va? Det är ju där vi, just det, vi måste göra en tablet också, det får vi inte glömma. Men den måste ha varit där inne, eller? Eller men var fick jag 1,4 kilometer ifrån? När var det jag hörde 1,4 kilometer? För den där var ju på 1,2 kilometer. Och jag vet inte, kommer jag att bota min infektion där? Eller alltså, är det där den näst sista alienbasen? Finns det en till alienbas där jag sa tidigare i avsnittet, där bakom Auroran, där vi krackelerade med Gunhilde? Finns det en till där? Det är frågan alltså. Det är frågan. Någonstans måste man ju kunna bota infektionen i alla fall, vare sig det är här eller någon annanstans. Men i vilket fall som helst så kommer vi att veta mer när vi har kommit in längst in i den här alienbasen som vi hittade idag. All right, allihopa, vi är på väg till samma ingång som vi kom ut ifrån. Jag kom på att jag har inte plockat ut allting som är i Gunde än. Ska vi göra direkt så vi inte glömmer det. Och ja, då har vi ju ännu mer kyanit än vad jag trodde att jag hade. Vi ska ta ut den där. Vi ska dessutom vad fan var det vi skulle göra att dessutom? Jag har glömt bort. In med allt det här. Jävlar vad grej vi har nu. Just det, vi ska ta så mycket 100%iga energiceller som möjligt, för vi vet inte hur mycket energi vi kommer behöva mot den Ghost Leviathan som är här uppe. Det kan vara så att vi måste skydda oss ganska mycket med våran sköld, och då vill jag ha så mycket energi som möjligt. Så den här ser ni är på 0%, byter vi till en som är 100%. Här har vi någon som är dålig med, 67, 0, 67, byter vi till en som är 100%. Så, all right. Springer ner med dem igen. Frågan är om jag inte ska mina lite titan när jag ändå är här. För jag vet att jag behöver det. Jag såg att det var ett titanårställe precis ovanför kanten här. Jag är precis vid det här vattenfallet som vi alltid åker ner för. Där är ju titan. Så jag tror jag ska mina den och den där. Bara för att ha det. För vi kommer att behöva titan. Vi ska crafta dels raketgrejen, men kanske även mer saker. Därför parkerar jag här nu. Jag är lite sned tror jag. Vi får se. Jag har slagit i stjärten där. Det är därför jag är lite sned. Okej, den här titanen ska jag ta. Sen hoppar jag in i Cyclopsen igen och drar vidare hem. All right, nu har jag minat den titanen där. Så då ska vi hoppa upp i Gunhilde igen. Och sen så ska vi åka vidare hem. Vi får se om vi tar oss ut här utan några problem från ja, vi ska ta ut allting så vi bara är redo att hoppa ner om vi ser någonting vi vill ha. Får se om vi kommer ut utan problem här där vi har Ghost Leviathanen. Alltså jag vet inte om det här är det smartaste sättet att mina titan på, för att scrap metal ger ju titan. Det ger 4 titan. Och jag hittar, alltså jag kan simma ut vid min bas och hitta massa scrap metal, för jag har inte plockat så mycket scrap metal, så det ligger lite överallt. Då kan jag få 4 för varje scrap metal som jag hittar. Så jag kanske ska göra så istället, för det här tar väldigt lång tid. Alltså, visst man får mycket titan, men det tar ganska lång tid att mina allting. Vi får se. Okej, var är du då? Ghost Leviathan. Håll dig till din sida. Jag vet att du inte brukar vara på den här sidan, så det är därför jag åker här alltid. Vore ju tråkigt om du har bestämt dig för att byta lite miljö. Kul för dig, men tråkigt för mig. En blixtar och dunder, du. Utan magiska under, du. Vi har en Ghost Leviathan där. Varför är det så många här? Varför finns det en där och en här nere? Jag tycker inte att det är så kul. Jag tar nog och kör silent running, för jag tycker inte att det är så kul med Ghost Leviathans. Ghost Leviathans. Ghost Leviathans. Okej, jag tror det är lugnt. Var är den?
Haha, du såg mig inte, din fula Ghost Leviathan. Fula Ghost Leviathan. Jag är bäst. Och du är sämst. Nu ska jag åka safe and sound hem till Tower of Power. Varför? What the fuck? Hallå? Är jag blind eller sitter den där fast? Ser ni escape pod? Symbolen? Den sitter fast. Varför sitter den fast för? What the fuck? Oh my god, vänta. Har den suttit där hela tiden? Så. What the fuck? Vad var det? Varför satt den? Okej. Okay. Ja, vi åker till Tower of Power. Hej då allihopa, everybody. Oj, inte silent running. Oh my god, vad körde jag på nu? Vem kan segla för utan vind? Vem kan ro utan åror? Vem kan skiljas från vännen sin utan att fälla tårar? Äntligen är vi hemma. Alltså fy fan, jag vet inte om ni förstår hur skönt det är att komma hem hit till Safe Shallows. Det är liksom, det är inte 1300 meter djupt, utan det kanske är 3 meter djupt. På sin höjd. Så det är skönt att vara här nu. Jag är väldigt hungrig och törstig, så jag ska plocka lite lyktfrukter det första jag gör här. Och äta dem. Sen jag måste hälsa på Jönsa, alltså. Jag vet inte, jag har inofficiellt döpt våran cuddlefish till Jöns. Men det är för att jag tycker att det ser ut som en liten Jöns. Ska ut och hälsa på honom nu. Det här känns bra. Det här känns bra. Var är du, Jöns? Jönsa! Hallå! Vad gömmer du dig? Där är du! Hej Jöns! Hur mår du idag? Ska vi leka lite? Jöns, inte. Ska vi leka lite, säger jag, och tar fram vapnet. Här, lek med fisk. Du får. Där, den försvann, för jag är magiker. Ja, det var bakom ditt öra. Den kan du få om du vill. Nej, du fick den inte ens. Kul, Jöns, att du är här. Jag tycker om dig. All right. Så, i nästa avsnitt så ska vi dels göra en ny tablet. Vi ska börja på raketbassaken. Vi ska ta oss tillbaka till Lost River via den portalen och gå in då med den här nya tableten till det stället som vi inte kom in i dagens avsnitt. Och det tycker jag låter som en bra plan. Vad tycker ni? Hoppas att ni tycker att det är roligt med Subnautica, för det tycker jag. För nu börjar liksom the plot thickens. Vad är det som händer egentligen? Vem är det som pratar med mig telepatiskt? Liksom. Men det var tyvärr all tid som jag hade för Subnautica idag. Om ni gillar Subnautica och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen, prenumerera om ni inte har gjort det, så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Ooh.